förenkla följande uttryck. I det här uttrycket så har vi x-termer, vi har y-termer, vi har termer utan variabel. Först så tar vi oss an x-termerna. Vi har 3x och vi har 7x och de adderar vi. 3x plus 7x, det är 10x. Nu tar vi sedan y-termerna. Vi har 2y och vi har minus 5y. 2y minus 5y blir minus 3y. Och kvar finns plus 3. Då har vi alltså förkortat uttrycket, förenklat uttrycket här, till att bli 10x minus 3y plus 3.